Hej och välkomna till Minecraft Bingo! Hej! Hej! Hallå, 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 hallå! Hejsan, hejsan! Det är jag och Jinx emot UFO och Kim. Mm. Ja! Yeah! Så funkar det idag. Mm. Ja, det är bara stjärn. Ta lite... Ja, du kan ta det där. Samla trä. Ja. Så undrar folk, varför ekar UFO? Jo, det är för att han sitter i samma rum som Kim. Så eko! Han hör sitt två mikrofoner. Ja, nu vet jag ju inte om det är UFO eller Kim som ekar. Någon av dem är det. Jag tror att det är jag som hörs i hennes. Ja, det tror jag med. För att det är när du pratar. Vi hittar ganska bra sätt. Det skulle kunna varit mycket, mycket värre. Okay. Men vi har hittat en mygga som är ganska bra. Aha! Uh-huh. Vem har den då? Den har Kim. Ja, okay. Precis. Så jag har lite sämre ljud än vanligt typ. Fast det är ändå ganska bra. Ja, det är fan rätt bra om man kör över Skype på den. Är det USB eller? Nej, det är en vanlig 3,5 plugg. Mm. Jaha! Kostar typ 200-300 spänn på Teknikmagasinet. Det var som fasen. Då kanske man kan mosa in den i en GoPro. Ja, det kan du göra. Om du köper en sån adapter till GoPro. Det har jag. Ja, men då är det bara att köra. Jag köpte en mic till GoPro från Wish. Mm. Bara för att testa, kostar 50 spänn. Det var asbra ljud. Men det hördes bara i båda lurarna ibland. Ah, mm. Ibland okay. Vart det mono. Eller liksom i ena luren och ibland hördes det i båda. Just det. Så att, men det var jättebra kvalitet, så det var synd att den var så dålig. Då ska vi se, Kim, vad har vi att plocka först nu då? Men ja. Ni spelar ju ingen stereo då ju. Nej, det var det som var dumt med den här. Att det är en den spelar bara in, ja, men, i ena högtalaren. Ja, men i och med att ni har två högtalare, eller två mickar. Ja, det mm. Tänkte så. Aha, jag tänkte så. Mm, vad roligt. Har vi någon sån här... Hallå, hallå, Glenn. Aha, jag tror jag fick... Ska vi se. Är du kvar, Jinx? Ja, jag har kvar. Jag har försökt få ett sånt där man äter. Nej, jag fick inte det. Ah, nice. Fel suppling. Vad är det för du vet, sån där röd. Ja, ah, det är gransuppling är det ju. Är det gran? Vad är du då? Jag är kvar där vi började. Men där borta, David. Ja, det är sån här. Ja, men jag tror jag har hittat här. Precis, samma ställe, nej det. Oh. Inte samma ställe. Ah, jag är 50 meter ifrån, men jag ser dit. Okej. Okay. Nu ska vi typ dela upp oss lite. Så en fixar sten och sånt. Ja, gör det, jag håller på att fixa sapplingar. Alltså, har inte ni kört det här en gång innan på er kanal? Så att ni hade två lag och sen så... Oh. Ja, så hoppar ni ut ur Skype och så här. Ja. Ja, det gjorde vi nog, ja. Jaha, Sven! Nej! Vilket, nu fick ni ett item här. Ja, ah, jo, jag fick den. Slänga kartan för att se vad du fick. Nej, jag ser den då. Ja, du fick den! Fan vad nice! Vad fick du för något? Sappling. Det var bra. Jaha. Då satsar vi på... Ben kan vi ta på kvällen där. Ska vi gräva ner oss lite? Ja, men det tycker jag. Vart är du då? Jag springer mot vattnet, vet du vad det var? Är du här i krokarna, Jinx? Ja, jag fixar lite... Där, ja. För att järn. Jaha, du har redan verktyg. Ja. Jaha, för jag gjorde verktyg åt dig här. Åh, oh, vad snällt. Nej, Nej, jag ska göra en sån ju. Jaha! Då gör jag en sån här mig. Då. Har du gjort en pickaxe? Mm. Bra. Åh, den var igen. Nice. Ja, du är nere där och gräver järn igen. Jaha, verkar snabb idag. Ja. Fy. Jag är alltid snabb. Är du så? Det får jag alltid höra. Ja, vad tråkigt det är. Ja. Nej, där hade jag. Titta där då, David. Mm. Snabba ryck! Snabba ryck! Better believe it, mother trucker. Och en till då. Nu är jag stressad. Ah, ja. Jag är alltid stressad och sånt här. Jag känner att jag har spelat Survivor Story så mycket. Vill du ha liksom... verktyg och skit? Ja, men jag är så här rädd för att slå typ jord utan spad och såna grejer. Ja, just det. Så varje står så kommer det ju monster då. Eller liksom, ja. Litet monster. Är ni med? Monster. Är ni med? Vi är med? Ja. Ja. Mm. Jaha. Jaha. Ska vi se. Två stycken, Victor. Oj då. Ja, jag tog den ena. Okej. Okay. Ja, det är blått. Mm. Ja, det där var... Då är ni i en djungel, typ, då. Ah. Oh, ni är alltså i en djungel. Nej. En träsk, eller? Ah. Det står... Vad står det? Plains. Och ändå sitter ni i Wines. Ja, det var Jink som hittade. Jag vet inte vart han är, faktiskt. Då är han i djungel eller träsk. Ja. Jag är i... Ska se.
Planes. Jag vet faktiskt inte vart han är någonstans om jag ska vara ärlig. Jag har inte sett det som vi startade. Nej, okej. Okay. Vad såg jag här? Vad det har sån? Tomten. Ja. Oh, häxa och creeper. Oh, nice. Creepern är ju bra kanske där. Mm. Skulle man kunna tänka sig. Alltså, Det ser du, ja. Ja. Är ni beredda? Ja. Tju! Vad tog du för någonting då? Yes, det var den jag tänkte på. Vad tog du för någonting? Pund, bitches! Ja, du tog den där kartan där. Mm. Okej. Okay. Vad fan? Vad hittade du nu då? Vart är jag nu då? Är det bok? Ja, du fick den! Nice! Nej! Jag har låst den nu. Jag är utanför världen här. Jag är i limbo just nu. Aha, okej. Jag har fastnat där, tror jag. Nej, man kan inte relogga, va? Det tror jag inte du kan göra. Nej. Relogga? Jo, det borde du kunna. Okej, inte ut ur spelet då? Alltså, jag blir inte kvar i bingon. För att jag sitter fast i limbo. Mm. Var är du någonstans då? Prova att relogga, får vi se. På 106 000, 170 000 är jag på. Det finns ingen värld här. Ja, ah, jag pausar. Ja, gör det. Nu är jag tillbaka igen. Ja, du är kvar. Ja, jag var kvar. Det var bara en liten relog som behövdes här. Mm. Det var trevligt. Då ska vi se vart vi var någonstans. Men du, David. Ha! Vad fick du? Vad fick du? Om du se. Tog den. Där, tratten Kim, fick du. Kim, fixar du röda? Mm, ja, jag håller faktiskt på med det. Mm. Går det Jinxy boy? Ja, det går varje gång. Nice. Jag tänkte fråga om du kunde fixa den sista till höger. Ja, ska se. Ja, det kan jag göra. Jag kan fixa. Ooh, du må... Du måste ta den! Du måste ta den nu, Jinx. Ja, jag är på G. Ja, du... Jag är på G! Jag är på G. Jag är laddade, jag är torskad. Jag är coola. Coolera. Jag är coolera. Ja, get it full! Jäklar, nu snackar vi! Och du. Stedar, jag är fredag, det tycker jag är kul. Men vad fan? Vad var det nu då? Är det äpplet eller? Man behövde inte kasta kartan, det gick automatiskt. Mm. Gjorde det? Ja, det gjorde faktiskt det. Det var en brick ni tog där, ja. Jajamän. Usch då. Då behöver de alltså mjölk och ett öga. Öja. Vilket de kan få på natten nu, så att om vi... Du, Kim, vi måste ha järn och fixa hinken. Jo, det är mer ditt uppdrag, känner jag. Ja, jag hörde på ner. Fan. Jag gör allt arbete! Ja, får bli så. Så har vi vårt förhållande då! Ja, mannen i huset, han som bär byxorna. Nej, bär byxorna. Kim får gå naken. Jag bär byxorna. Nej. Ja, det är ju inte jag som jobbar med YouTube, så. Jo, det är faktiskt. Jag har som rejäl brödfödan. Gjorde man det för? Fick man bröd i lön? Det är därför det heter brödfödan. Ja, men det kan det vara för vissa som var jättefattiga. Jo, men du såg vi ju på det där. Julkalendern. Precis. Ja, fick de bröd i lön då? Mm. Det är därför det heter brödfödan. De fick ju gröt och bröd liksom. Åh, vad snällt. Och öl fick de också. Oh. Mm, ja, snackar vi. Till frukost med ju. Ja. Öl till frukost. Ja, bästa frukosten. Jaså? Och barnen drack öl också. Mm. Jaha. Eller? Då var de glada. Mm. Every day is a party. Och du gör en låt som den... Öl och gröt i frukost. Dungeon här. Asså? Jajamän. Är det du som hör och gräver, Kim? Ja, det är det. Jag tänkte väl. Så jag tror inte vi är så nära varandra. Hör du? Jag menar Softies och Jinx. Kluck. Nej, jag har inte en aning om hur långt. Jag tror vi är jättelångt ifrån varandra. Ja, jag tror de spånar faktiskt aslångt ifrån. Vad är ni på typ för chords? 13 000. Vad fan då? Nej, vad gör ni för någonting? Vad fick du nu då? Tossbollar. Så, just det. Jag tog att kasta kartan där. Nej. Oh, jag vän. Nej, det var ju det grövste. Det var det grövste. Jag bara tackar. Alltså. Äpple. Oh yeah boy. Oh snap. Snisna snappi. Nu har ju vi bara en chans att vinna, David. Ja, men du, jag håller på att stressa mig inte. Nej, men alltså, ser du inte? Alltså, fy, det var ju usch. Vart var det jag var någonstans?
Vad är du någonstans då? Ja, det vet jag inte. Vad var det jag skulle ta? Långt, långt borta. Det gäller att vi... just det. Gör att de inte kan göra någonting också. Där är du, va? Jag har en grej som gör att vi kan stoppa dem. Mm-hmm. Om vi hittar en UMU. Jag skyndar upp. Ja, jag håller på. Nu är Softis tyst. Du håller han på att göra någonting. Nej. Du är inte dugg hem. Inte nödvändigtvis. Jo, det är nödvändigtvis. Visst, det är workmanshopen bra. Ja. Två till. Har du två till? Två till. En till. Vad är det? Finns det några kossor där? Och de ska ha mjölk. Stryk. Bara springa och leta. Nej, jag får stryk. Åh, jag får stryka för. Stryk! Ja, av monster här. Känns som det bara finns grises här, men... Jaha. Nej! Mm. Vad fick vi för något? Nu kastade jag alla kartor. Ja, jag fick nya. Du har din kontroll. Ja, det gjorde jag. Jag tog svampsoppa där. Aha. Yeah. Så nu bör inte ni kunna vinna. Inte på att få ett sånt rakt streck. Nej, vi får se ifall ni kan vinna snart då. Ja, det vet jag ju inte. Jag vet där inte fick hur... den, ja. Vad fick du nu? Pumpa. Ja, där. Pumpa frun. Fron. Jag bara, just nu är jag jätterädd för att dö. Om jag dör, vad händer då? Är jag ute då? Helt. Nej, då är det bara jag. Vi spånar du. Ja. Aha. Bam! Nej. Hittar du kosa? Nej. Hittar jag ett benus. Ja, ah, okay. Det var det jag letade efter. Vad skulle jag ha den där till? Det vet jag inte. Får kolla liksom på din kropp. På min kropp? Ja, kan finnas två stycken sådana. Här. Your body. Ja, på ben menar du där, ja. Jag är nästan död. Du är nästan död. Jag skulle behöva äta här. Men alltså, ser jag rätt nu? Nu kan inte vi vinna överhuvudtaget. Om man inte vinner på mest ploppar. Ja. Ah, okej, okay, man kan göra det med. Jag vet inte, jag tror det. Jo, hittills är det ju så. Jag vet inte om man kan vinna på mest ploppar. Jo, det blir ju den som får 13 stycken då ju. Alltså, är det så? Mm. Okej. Okay. Ja, just nu letar jag mat. Jag har två hjärtan och ingen mat kvar. Yes. Det var inte bra. Inte bra. Katten jo. Är hunden, musen till tusen. Va? Jag sticker, Kim. Hej då! Ja, jag tar barnen, du tar bilen. Pengarna. Ja, tack. Och så skickar jag en faktura varje månad. Mm-hmm. Du betalar i natura. Mm. På faktura. Ja, på faktura. Precis. Nu ska vi ta den här. Får hem den och smetar in den här fakturan lite i ansiktet och skickar tillbaka den igen. Mm, precis. Alltså. Du. Skulle det vara Super Mario? Du. Nästan. Vad skulle jag göra nu? Jo, jag skulle steka mat. Har du mat nu? Ja, nu har jag mat. Måste jag titta lite. Vi kommer så rukt dit, ja. Är någonting jag kan göra här, dirr? Två bebisar! Ah! Baby här! Måste ha. Ja, men för fan vad mycket skit det var här. Där har vi en sån där. Endermang! Endermang! Nej! Erectus! Men du kan ju inte skjuta rakt ner i vattnet, fattar men du? Men han tappar inga pärlor, du har två endermans, de tappar inget. Nej, gud vad surt. Vilken taskmurt. Ja. Känns som att de måste slakta några mer då. Götehund alltså. Va? Det är läskigt med alla zombies. Mm, klarar dig. Har vi någonting att satsa på förresten? Jag har inget val än att klara mig. Nej, men vad vi kan välja. Nej, fan, nu fick jag jävla poison på mig. Poison potion? Nå, det var en jävla kärring som kastade. Ah, kärring. Mm. Usch. Aj. Mutton. Höp. Lite mat. Ja, nu har jag mat i alla fall. Har du mat, Kim? Ja, en mat har jag. Okay. En matare. Det kommer vara en enderman. Ja, tada! Ja, jag ska se hur bra det går med stensvärden. Vad blir det nu då? Ooh. Vad fick vi? Ett öga! Jaha!
Då gäller det för oss att ta den sista där, helt enkelt då. Du, vi behöver mjölk då ju. Ja, fixa det här då! Ja! Fix it! Jag måste ha mat! Nej! Mjölken! Mjölken! Nej, va? Du fick någonting där, men vad fick du? Jag fick en palla, men den försvann. Ja, den ska försvinna. Jaha, men... försvinner den när man... Så, nu. I see. Nu blev det rätt, så. Okej, okay, då är det bara mjölken kvar då. Jag springer och letar. Man brukar ju TP. Det här måste ju finnas mjölk ju! Ja, fixar du den så vinner vi jinxen! Usch. Jag har inte ens sett järn. Jag har inte varit under marken än. Så att det är upp till dig nu. Upp till mig. Ja. Upp till kamp. Tantjäkel. Regata. Tantus erectus. Tantus erectus. En uppåtstående tant. Oh! Ja, jo. Precis. Nu är det väldigt, väldigt mörkt här, men det får det vara, för jag har inga facklor. Jag hör ju spänningen här, alltså. Ja, man hör adrenalin och missklickningar. Ja, det är skitspännande det här. Jag måste hitta kossa. Pilar! Jag trodde du hittade kossa. Jag trodde jag med. Varför? Fel. Så. Vad skulle du med pilar till? Nej, det var en skelettus som sköt mot dig. Ja. Ta men, det försiktigt, träffade. Jinx. Men... Ja! Nej! Jaha! Jo! Kom igen då! Nej! Jo! Jag har inte uppdaterat sig. Ja, fisk! Nice! Ah, yes! Står du och firrar? Ja, du! Vilka tisar! Och kanine! Och kanine! Och grisar och får. Men var? Inga kor. Var är kossorna då? Vad är det här? Where is the kusses? I'm looking for the kusses. Ja, men det får du får inte hitta någon! Det är klart jag ska. Är du? Ja, men du får inte. Jag vet. Tänker du göra det? Vad jag säger? Jag får det inte! Ja, jag är orolig för det. Åh, jag är så ledsen! Du, det är jag med. Det rinner i händerna. Och på andra otrevliga ställen. Olivolja rinner. Ja. Jag lämnade allting och bara stack. Ja, det gjorde du rätt i. Nej, nej. Fick du det? Fick du det? Jag ska inte dö bara. Jag fick det bingo du. Jag vet inte. Nej. Fan ni vann ju. Vi fick den. Usch för er. Nej. Creep jävel. Jag fick precis en hink. Vad gör vi då? Hur kommer vi tillbaka? Det finns en länk i chatten tror jag. Gör det. Ja där. Jag click to return to spawn. Jaha, det är bara gratulera då. Ja, man tackar. Tacka. Inks förtjänst, inte din softies. Nej. Vad fick jag på den? Jag fick boken, flaska, jag fick allt annat utom hinken. Men, så det var, jag tar åt mig äran på den. Vi fick ganska mycket i alla fall. Hur många var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 7. Mm, ja, ganska lik. Ja, det står ju till höger. Ja, det gjorde det! Ja, okay. Fast där står det minnet 17 minuter tror du det. Och 32 sekunder. Är det rätt? Game time står det uppe. Det är längst ner, minutes seconds. Ja, nej, seconds skulle stämma. Det är ju alltså game time 1120 sekunder. Ja. Om vi kollar längst ner under dig. Den namn. Rör sig ju inte. Eller ja, det kanske pausades när vi ville klara det. Ja, precis, jag tror det. 17 minuter. Ja, det får vara så. Ja, det tycker jag. Det här var jättestressande. Ja, det var det verkligen. Gör det igen precis nu. Hur många kan man vara på det här? Är det två? Det är bara två lag, eller? Två lag. Ja. Och men sen är det väl hur många som helst då i varje lag. Alltså, just, det är så. Så man kan vara två mot en, till exempel. Och man kan vara så här fem mot fem. Ja. Det hade varit någonting. Alla går på en varsin grej. Vi kanske borde utmana några i ett grannland på det här. Det skulle vi kanske kunna göra. Mm, det var kul. Nu nämner vi inga grannlandsnamn här, men vi kan men det är ju Skåne, ja. Det blir Hasselnutten då. Inte han smålänning. Smålänning eller? Ja, nästan han... samma. Inte så stor skillnad. Men ni får jättegärna lämna en kommentar, en tumme upp, kolla in de andras kanaler, så kommer vi att höras i mera. Hej då. Hej då. Hej då. Hallå.